Eller som en kille. Yes. Det är så, om vi börjar här, så en av UPs viktiga delar är någonstans, vi börjar i det digitala hela tiden. Jag är lite Niklas Strand, jag håller på med det digitala sedan 95 när jag kopplade upp mig första gången i Uppsala och gick in på sökmotorn webbcrawler och sökte på Hoting där jag är ifrån och insåg att någon hade gjort en webbsida om Hoting med bilder hemifrån och då insåg jag att det här är framtiden. Här finns allting och det var 95. Och det känns lite som jag började på det. Så någonstans, vi har ett grundläggande digitalt perspektiv. Varje år brukar jag sätta mig och titta på vad är det som kommer hända framöver? Självklart så säger man då vad kommer hända 2014, men någonstans är det lite längre utsikter vi har. Det här med trender och liknande. Men jag tänker ta med er på en snabb sväng. Vad är det nu som faktiskt vi ser börjar hända? Framförallt i den digitala delen, men som påverkar allt vi gör i kommunikation. En av de grejerna som vi ser är ändå en ibland sund, ibland galen skepsis till ändå, vart har det här tagit oss? Det här är en insändare som är otroligt mycket delad på internet. Det är en man som heter Bo Bergman nere i Halland som menar att vi ska stänga ner hela internet. Kan ha sina möjligen några poänger, men det här kommer vi se. Därför vi har nu varit en stor, snabb utveckling där en del börjar känna, hallå, vart tar vi iväg? Reklambyråerna har gärna sett internet och även media sett lite som det här the internet is like nature, it's very very big and it's basically wants to kill you. Ganska länge. Idag någonstans så måste man börja förstå och lära sig naturligt att faktiskt använda det och internet. Forrester som brukar vara ganska duktiga på berätta vad som kommer, säger så här: great digital experience is no longer nice to have. It's a make or break point for your business as we more call it after the digital age. Helt enkelt, det digitala måste vara där man, inte ett komplement, utan där man idag börjar. Förra året så började med en bild som säger, welcome to the mainstream. Under året har vi förändrat den bilden till välkommen till folkligheten. Därför det vi ser på statistiken är att folket, alltså vi alla använder internet som en del av vår vardag. Så den digitala vardagen är oerhört viktig. Och det innebär att varumärken utmanas idag. Där vi förut har tittat på positionering, vi har tittat på värderingar, vi har tittat på mission och vision. Idag behöver varumärket bevisa vad är meningen faktiskt med ens existens. Vad gör man för bra, inte bara för individen utan för samhället. Där vi pratat CSR som har varit lite småsnyggt sådär vid sidan om lite man kan slänga fram PR-mässigt. Det är idag en viktig del av ett företags eller ett varumärkes DNA att berätta. Därför de varumärken som lyckas berätta om det här och berätta om det hela tiden är de som går allra bäst och som framöver kommer vara de som överlever. Så purpose of the brand, alltså existensberättigandet för ett varumärke är en viktig, viktig del att ta med i framtiden. Och vi pratar om sociala varumärken. Där kan man skilja mellan. Idag är väldigt många varumärken som använder sociala medier. Man gör det ungefär som man alltid har gjort, men man gör det på sociala medier. Om vi ska vara ett varumärke som faktiskt fungerar i den digitala vardagen för folk, så måste vi vara ett varumärke som blir en del av vår sociala vardag på det. Och det här är en ganska stor förändring, en stor framförallt tankeförändring som måste gås in.
Och det här bygger väldigt mycket på en av, alltså den trend som har sett som senaste året verkligen har slagit igen. Det mobila, inte då mobilen utan mobiliteten. Det är för det som mobilen eller smartphones har gjort är ju någonstans att vi har med oss allt. Under året har vi sett en rejäl förändring på trafik in på de flesta webbsidor där mobilerna har ökat med flera 100%. Där smartphonen har slagit igenom så pass att vi har ungefär 65% av Sveriges befolkning som har smartphones. Och det här ökar fortfarande oerhört snabbt. Bland så att säga, aktiva åldrar, alltså inte 5 år och neråt och sen 70 uppåt, så är det runt 75-100%. Bland ungdomarna är det 100% som har smartphones, alltså Android eller iPhone. Och vi ser hur plattorna blir viktigare och viktigare, mer och mer. Där man ser att bland 3-åringar i Sverige så ligger någonstans att 30% ungefär har tillgång till platta. Och då när man tittar hur många plattor där så är det ungefär 30%. Då inser man att de som köper läsplattor, det är föräldrar. För att kunna lämna över till barnet när det är inte har något att göra så lämnar man över med några tokabocka eller liknande. Men det här kommer ju självklart öka, för plattan är inte mobilen med det här lilla och det är samtidigt inte en dator som en bänk jag har att göra. Så plattorna ökar hela tiden. Och det vi ser, det vi har sett hittills är ju till exempel att det är Samsung, det är teknologiföretagen, det är Apple och Lina som har gjort det. Den senaste plattan som släpptes här nu är från Audi. Där de har gjort en egen surfplatta. Självklart kopplat till bilen. För att kunna använda plattan i bilen som navigator för att kunna se hur bilen mår och liknande. Där hela bilmarknaden generellt har lätt att plocka upp nya tekniker. Men som kan användas som en vanlig platta. Man kan ta med den från bilen. Man kan sätta sig upp och göra den vanliga Android-plattan. Det här är jag ganska övertygad om att vi kommer se andra företag som helt enkelt ger oss mobila gadgets. Därför, då har man alltid företaget med sig. Självklart då ser man till att man gör speciella appar som finns där. Man har sina fönster med sig. Och vi kommer snart med en handel. Du kan styra fönstren av ventilationen. Andra grejer som vi ser just runt mobiliteten, att vi har med oss våra grejer, är de som heter iBecon. Det är den där grejen. Gjord av Apple. Det syns på utseendet självklart. Det är snygga grejer. Den är en inomhus GPS. Vilket innebär att affärer och liknande kan koppla ihop sina digitala upplevelser med att vara där i närheten. Lokalisera mig att nu kommer Deepen. Han vet ju att han brukar titta på vår hemsida på mobilgrej. Då ska vi självklart ge honom ett erbjudande när han är här på en ny landslag. Det är för det sånt som jag gör av med väldigt ofta. Så det här helt enkelt att vår mobil blir en koppling till det vi gör även i det fysiska. Men också hur mobilen inte bara blir vår kommunikation utan där vi betalar med, där vi för över pengar med, där vi kommer ha koll på hur vi mår och liknande delar. Helt enkelt istället för bara vår kommunikator blir vår livsberättare. Och där vi har just ekonomin, den mobila ekonomin ökar väldigt mycket med Swish, med olika appar där vi kan hålla koll på vår ekonomi, vi kan betala saker, vi kan betala andra, vi kan betala oss själva. Så vi ser utvecklas väldigt nu. Och sen den här är också viktig del. Jag menar, så här ser det ut hemma hos familjen Strand, kan jag lugnt säga. Många skärmar, flera skärmar.
Det är vi helt, när vi tittar på TV så har vi åtminstone mobilnivå. Kanske paddan, ibland har man datorn där man ska mejla, för det är så jobbigt att mejla på mobilen. Och alla de här är igång och vi har koll på skärmen. Och 85% av de som faktiskt tittar på TV har också en annan skärm igång. Vilket är en stor möjlighet för alla marknadsförare som man ska utnyttja. Därför, medan 51% då använder sociala medier när man tittar på TV, så är vi redan idag uppe ungefär 20% av de som använder som också börjar konvertera som kunder. Man går in på hemsidan, man kanske till och med handlar direkt. Och då blir det här second screen. Men mobilen och de är faktiskt egentligen vår first screen. Som vi alltid har med oss, att fastna i TV-tänkandet är dumt. Där man ser mer och mer, och där vi har jobbat med flera sådana projekt, är att men om vi ändå ska printa vår katalog, om vi ändå ska göra vår annons i de två printtidningar som kommer till oss, varför ska vi inte se till att lägga ett digitalt raster över det? Att helt enkelt använda de funktioner som finns, som heter Layer, där man helt enkelt använder mobilen som man ändå har. Lägger den över till boken eller printade och så kan få upp den digitala upplevelsen. Filmer, ritningar, vad som helst. Mycket mer, ett mervärde till kunden. Så mobilen first screen, men hur använder vi dem i de andra skärmar som vi har? Allt från skyltfönster till printade annonser. Och mobilen då, hur ska vi då bygga, hur ska man som företag och marknadsför bygga? Framförallt så måste man hantera den här utvecklingen på ett smart sätt. Där har vi två olika delar. Antingen så jobbar man mycket mer med sin webb och ser till att den är, eller i appar. Under 2013 så såldes det för 10 miljarder dollar. Appar eller in-app purchases, så att man har en app och så handlar man i själva appen. 10 miljarder. Och det här är några år som det här har utvecklats. Så att fundera hur appen, det finns otroligt mycket appar, så jag menar, gör man en app måste man också tänka till så att den verkligen får en nytta för målgruppen så att den blir använd. Jag bytte telefon här. Jag hade 487 appar i min gamla telefon. Nu har jag 171. Men jag skulle väl säga att jag egentligen använder kanske 20. Ofta. Så. Och då får man fundera, hur kan, om vi ska göra det, hur kan den bli använd när man behöver? Inte varje dag, för man kanske inte behöver det. Men hur använder vi den för att den ska skapa nytta? Men oavsett vad vi gör så måste vi också tänka om och börja tänka mobile first. När vi gör webbsidor, när vi jobbar med marknadsföring, att inse att mobilen är framöver där första utmaningen. Och istället för att börja med den stora skärmen som färre och färre faktiskt använder, börja i den lilla skärmen och gå runt. Jag kommer inte ihåg vem det var som skrev oss att fördelen vi har det är någonstans att låt mobilen vara basdelen och så gör man oss riktigt coola snygga grejerna på skärmen så att upplevelsen ökas med skärmstorlek. Det som händer är också nu att internet blir överallt och det blir en del av vardagen blir också internet överallt och nu kommer en film som
största, världens största konsument-elektronikmässa har precis varit CES i Las Vegas. Det som alla pratade om var wearables. Helt enkelt teknik som vi kan ha på oss. Inte telefonen som vi bär med oss, utan saker vi kan ha på oss. Det har pågått ett tag. Det här är ett av de lite mer extrema exemplen som nu presenteras. Men det som är det intressanta i den delen är att du kommer ha klockor som är uppkopplade, ja precis, uppkopplade, kopplade till större skärmar, men också som då känner av hur vi mår, vad vi gör. Och det som händer, om det förut har varit sådana som jag som har älskat sådana här gadgets och tagit på oss dem och sett jättekonstigt ut, för de var stora, bulkiga och konstiga, så är det ju för att få det här att bli riktigt folkligt så måste de bli snygga. Och där teknologin idag från att vara tech blir en del av designen och framförallt vi ser snygga, alltså juvelerare, designers och liknande som plockar in teknologi i sina produkter. För att vi ska få en större nytta av dem. För just det här att lifelogga, att kolla hur långt har jag gått, hur mycket har jag rört mig, hur mår jag egentligen, är data som är intressant för oss själva. Men framöver också data som kan vara intressant i vår relation till försäkringsbolag, till andra. Så en av den starkaste trenden runt wearables är, förutom de klockor som bara typ kommit en, två som går att använda, så är det just det här att alla de här delarna blir väldigt, väldigt snygga och delar av vårt utseende medvetet snarare än vårt wow, coolt tech medvetet. Och självklart så kommer den här. Vi vet inte när Google Glass kommer, men den intressanta delen ligger i det att vi kommer ha ett internet på skärmen precis framför vårt öga om vi vill. Idag kostar den $1,500, då beräknar man att de kommer kunna gå ner på den så att den kan kosta 1,000 kronor. Då blir det plötsligt en helt ny business för allt vi gör. Och det är också intressant, för då kommer vi titta på verkligheten också och ha internet som en del av verkligheten där vi ser. Sociala medier självklart utvecklas, men universum är ganska bra, därför idag så är det en ganska stabil utveckling. Det är ungefär så här det har sett ut nu i 2 år. Det ökar självklart, men samtidigt så börjar människor använda det mer strukturerat. Vi är inte så i frenzy igen. Åh, nu måste jag uppdatera att jag har kokat sylt på Facebook. Nej, men det är ingen som är intresserad av det. Men man uppdaterar det när man tycker viktigast. Så här ungefär ser världens användande ut i storleksförhållande av där vi ser helt enkelt de börjar bli riktiga företag. Riktiga företag, stora medieföretag och stora produktföretag och framförallt viktiga medier för annonsering. De som kommer utvecklas mest i år tror vi är antagligen LinkedIn. Åtminstone när jag använder det. Där LinkedIn har sakta utvecklats ett professionellt Facebook-motsvarighet. Där vårt arbete, vårt professionella liv snart flyttas över. Där man kan göra sina uppdateringar, men där man kanske inte skriver om att man fick en ny kusin eller har kokat 13 liter lingonsylt, utan mer vad man har gjort på en dag eller vad man har träffat som är intressant. Twitter utvecklas till en broadcastkanal. Till ett media där vi ser bilder och filmer lyfts upp i Twitter-flödet. Och där generellt bilder med Instagram och flera andra ökar. Den intressanta delen är att det finns två olika synpunkter hur det här kommer utvecklas. Antingen så kommer det säga att vi kommer att använda färre sociala medier.
Eller det som jag ändå tror är lite, det är någonstans att vi använder sociala medier för olika behov som individ. Och därför blir det intressant att fundera som marknadsförare. Hur ska vi synas på de olika plattformarna med olika sorters kommunikation utifrån att individen faktiskt använder i olika situationer i vardagen. Därför problemet är när vi kör samma sak på alla kanaler är att vi som individ använder vi flera kanaler. Och då börjar vi se samma sak. Jag menar, hur många tycker Ariel är kul liksom, när vi har sett det 17 gånger på samma eftermiddag på TV? Samma reklam. Utan att börja inse att folk använder flera olika kanaler, de är ihopkopplade. Hur kan vi utnyttja de stories vi har som företag på rätt sätt utifrån kanalens logik och vad vi använder till? När till exempel Facebook är vårt vardagsrum, vårt mer privata, personliga vardagsrum, då vill vi inte ha samma kommunikation där som vi vill ha på LinkedIn, som är mer vårt offentliga eller vårt arbetsvardagsrum. Vi kanske inte vill ha samma coola upplevelser på Facebook som vi kanske vill ha på Twitter. Det går inte lika fort på Facebook som det går på Twitter. Att förstå den och att arbeta med den förståelsen i spridningen är oerhört viktigt när det gäller sociala medier. Om vi förr pratade om realtid så pratar vi snarare om ett nu. Alltså ett just-in-time-tänkande. Därför, det är ingen idé att ta upp igen en on-demand, för det är en självklarhet. On-demand. Vi ser SVT Play, självklart en av de stora kanalerna för SVT idag. De flesta börjar titta på on-demand möjligheter. Realtid är också självklart. Jag menar, Twitter är en viktig del av nyheterna. Journalister är idag medvetna om att vi måste få ut sakerna mycket fortare än vi någonsin har behövt förut. Men däremot att helt enkelt hitta den här, förstå att användaren, kunden, vill ha grejerna när de behöver. Helt enkelt jobba med kommunikation i just den här ämnen. Där ser vi några trender där vi till exempel med bilder har förändrat vårt tänkande. Självklart en del bilder tar vi för att minnas, men lika många bilder tar vi för att faktiskt berätta vad vi gör. För bilden är så otroligt mycket snabbare medium än text. Och ett intressantare medium och i vårt huvud ett mer äkta medium än text. Vi kan ljuga i text, men man kan inte ljuga i bild. Sen har vi retuscheraren som sitter under skärmen så vi vet att man kan göra det. Men generellt så har vi hela den, så det är därför bilden har blivit så viktig och det är därför den kan vara en väldigt snabb kommunikation, men som också är tillfällig. Och en av de tillfälliga kanaler som är, det är Snapchat. Har ni hört talas om Snapchat? De som har barn har hört talas om Snapchat, för där är ungdomarnas nya. Snapchat är att man tar en bild, man kanske skriver en liten text och skickar till de vänner man vill ska se den, och så kan de se den en gång. Och man kan säga att de har 3 minuter på sig att se den också, eller som längst ett dygn. Oerhört intressant möjlighet om man vill jobba med digital PR eller jobba gentemot vissa yngre målgrupper med erbjudande. Därför jag menar, har man chans att säga som Carl, du må, blunda, blinka inte, därför våra erbjudanden är jättekorta. Helt enkelt. Man får ett erbjudande från Karmaloop, man måste klicka på det inom en minut, annars är det kört. Det är klart att det här blir en intressant kanal att följa för de som gillar det som sägs. Och generellt så ser vi en värld av disappearing media, alltså media som inte är gjord för att vara kvar utan för att finnas
där. Och en av de senaste intressanta tjänster som har släppts är något som heter Jelly.co. Där söket, eller snarare frågorna, bygger på dels de sociala nätverken, men också självklart väldigt mycket bilder. Där man helt enkelt tar en bild och ställer en fråga. Och en sociala nätverk, och större sociala nätverk, har alltså svar genom att skriva eller rita på bilden. Eller... kommer det här fungera? Ingen aning. Den som står, en av de som står bakom ett visst stund som skapar Twitter, som har en viss bra track record på att ha känsla. Och väldigt många av oss som såg det här sa, ja men det där har ju vi tänkt att man skulle göra. Så det här är en tjänst som är intressant att se, där vi går från det algoritmiska sökandet, alltså det som Google ändå handlar om väldigt mycket, maskinellt automatiskt, till att faktiskt börja fråga våra sociala kontakter. Marknadsföring då, hur utvecklas den? Vi ser två viktiga, alltså om vi har tjatat på företag att ni måste ha webbsidan med på era annonser, så ser vi idag att hashtaggen börjar bli någonting som man snart får börja tjata på, att ni behöver en hashtag för er. Därför hashtaggen är både en symbol för ett socialt nätverkande, för ett social media medvetande, men det är också en möjlighet att mäta och att få människor att faktiskt prata om produkten. Där Dela en Coke är ett utmärkt exempel, där Coca-Cola satte på 100 vanligaste namnen på Coca-Cola-flaskorna, sa dela med dina vänner, folk tog bilder på dem och satte hashtaggen Dela en Coke. Och det vi ser idag, alla SVT:s trailers, har ni tänkt på det? Det finns en hashtag till varje trailer på TV. Så det är en del, hashtaggen i Instagram, i Facebook, i Twitter, en del att hitta vad säger andra om den här produkten, vad tycker jag. Men också att produktifiera vår idé. Hörde ni om Klaus Heidi? Där man utmanade svenskar att byta namn till Klaus Heidi. Då skulle man få ett år i Berlin med lägenhet och cykel. Jag vet inte om man fick jobb i det. Och det var faktiskt 38 stycken som bytte namn till Klaus Heidi i Sverige. Så numera heter Klaus Heidi skattemedel. För att få chansen att vinna. Och en del av dem, jag vet, ett par gjorde det bara för att det var skoj. De hade ingen lust att åka till Berlin. Det var en kul grej. Och Lufthansa kanske säljer så jävla många, vad heter, resor till Berlin på det egentligen. Men de skapar ett avtryck i, de produktifierar sig att vi kan Berlin, vi är bra på Tyskland, vi är bra på att skapa upplevelser. Och ser vi hur marknadsföring eller annonseringen utvecklas, så ser vi att de här, det naturliga, native advertising ökar väldigt, väldigt, helt enkelt. Saker som är delar av det vi kommunicerar är också våra annonser. Inte färdiga annonser, inte klara som ska ligga där och skrika ut sitt erbjudande, utan våra berättelser, våra delar är annonser. Och det är där vi ser ökar, där en del menar att under 2014 så kommer native advertising helt enkelt bara det som är större än vanlig annonsering. Men också att använda tekniken för att kanske tjata ibland, men också återknyta det som kallas retargeting helt enkelt. Om jag har varit inne på en hemsida, så ska annonsen när jag ser vara relaterade. Gärna att, har jag varit inne på Mockfjärds fönstersida, så ska jag självklart dyka upp på Facebook och gärna en tips om bra fönsterekonomi och liknande i sponsor. Helt enkelt använda det vi gör, den data vi släpper efter oss genom att göra saker,
igen för att hela tiden hålla det. Här är då en del av det som kallas market automation, som heter hur vi jobbar med automatiserade system för att hitta rätt målgrupp. Och just native advertising, allt från sponsored posts, Twitter har släppt olika reklamdelar och sponsrade stories. Och där vi hamnar i någonstans, det här ordet kommer ni vara så trötta på i december 2014, så, och jag kommer att kräka på det. Content marketing, eller innehållsmarknadsföring. Att använda ett annat innehåll när vi gör riktigt innehåll. Saker som faktiskt berättar intressanta saker. Som skapar olika känslor. Och där finns det en pall, innehållspallen. Hur ska man göra ett riktigt bra innehåll så att det lägger sig där och är stabilt? Det handlar ju egentligen om att börja skapa riktigt, riktigt bra insikt och analys av vilka är våra målgrupper. Och den är väldigt viktig. Inte vilken är vår målgrupp, utan vilka är våra målgrupper. Att börja i, okej, vi fyller ett behov, men för vilka? Och vilka är de? Att verkligen grotta ner sig och förstå nästan på individnivå vilken. Och sen jobba med storytelling. Och storytelling är inget nytt. Men idag, i det vi har där vi är idag, så är det att faktiskt berätta en historia istället för att göra reklam oerhört viktigt. Att ha någonting som gör att jag kan berätta det vidare. Det är för distribution, att förstå kanalerna är en viktig del. Och använda dem på rätt sätt. Att inte se det som vilket anslag som vad som helst. Det här är den stora utmaningen vi ser under framförallt nästa år. Och som vi kommer, både på sådana här föreläsningar under nästa år, så kommer vi höra flera gånger. Ett av de stora storytelling-exemplen är Snowfall. New York Times släppte eller de har ett koncept där de helt enkelt gör long reads. Lång läsning. Den här är typ en halv pocketbok lång att läsa. Med då bilder och upplevelser som är väldigt digitaliserade. Där man då kan få en animerad hur den här lavinen. Man kan styra vad händer, vart var de olika, vem var vad och liknande. Och samtidigt en lång, lång, oerhört välskriven text. Som tar lite med timme att läsa. Och den här helt enkelt, ja, men det här kan man sälja för 7 spänn styck per läsare. För så fort någon har läst den så börjar man dela den, och så läser man första, så klart man vill läsa vidare och så betalt. En annan typisk tender, det är Porch, som är alltså en affärstidning som enbart finns på nätet. Bara med några av de bästa från Economist, Financial Times, som helt enkelt har slagit sig ihop och gör en affärstidning på nätet. Där de har skippat printkostnaden och satsat på riktigt bra innehåll. Och självklart bygger det hela på att hittar man någonting bra så vill vi dela det i våra nätverk. Men sen också ungefär 37 gigabyte information tar vi in varje dag. Det är ungefär 30 mer än de på 50-talet. Det innebär att vi måste ha hjälp att sålla, filtrera. Och där ser man kuratering som en framöver. I det här fallet Google Current, som då kuraterar det som är just nu läses väldigt mycket enligt deras algoritmer i nyheterna. Så att man inte behöver gå in i Aftonbladet och se allting. Utan här har man, vad är det just nu som pratas om, så att jag hänger med. Eller svenska Omni, som är bygger på ungefär samma sak. Men där det finns redaktörer som gör en nyhetsvärdering. Men från alla tidningar, alla olika tänkbara källor.
med möjlighet att då läsa vidare på Twitter-feeden som för hashtaggen som har dykt upp. De där som har koll mot mig på nyheten. Vad är det som pratas om? Och helt enkelt som du säger, man kan ställa in lite vad man intresserar. Minser inte fullt så här. Jo, faktiskt så där ser det. Inga nyheter på sport. Kan man då välja så att man helt enkelt också kan välja vad man ser. Så kuratera, den är väldigt intressant utifrån att man som, om man som företag faktiskt kan någonting, vilket man utgår från att alla företag kan. Hur kan man då bli kurator runt den kunskapen för andra som är intresserade av den? Plocka fram de bästa tipsen, plocka fram de bästa delarna som kanske inte man själv behöver producera, men man har koll och visar vad som händer. Och då knyter ihop det med sin produkt och sitt erbjudande. Därför, vi delar en massa saker. Och här är något som är sociala nyheter, min vän Ted Valentinsson, senaste idén där han plockar upp framförallt det som delas mest på Facebook. Och det här är en ganska intressant värdemätare vad folk är intresserade av. Man kan helt klart säga att det är nära och det är saker som gör att man känner in det. Och det är klart att få klick och att få delningar är det som media idag börjar mäta på. Inte räckvidd, utan klick och delningar. Hur många klick har den här artikeln? Och det sociala styr väldigt mycket. Samtidigt så ser vi en trend där vi har en sorts, när vi skapar innehåll så har vi en sorts mecenater, kanske inte kuratorer utan mecenater, och där är medium, en bloggplattform väldigt intressant, för där kan vem som helst skapa en blogg och skriva sina bloggposter, men där det finns redaktörer, där det finns algoritmer och liknande som faktiskt styr vad som är bra. Och utifrån vad jag läser sen, vad är jag intresserad av? Så kvalitet är också en viktig trend. Från long reads till mecenasdel. Är det bra det här? Och sen bilder, oerhört viktigt. Det vi ser, en av de intressanta, Maersk. Vad gör Maersk? Jo, de säljer plats i containrar. De är idag kanske mest av de kända i sociala medier att vara riktigt, riktigt duktiga på att jobba med bilder, jobba med storytelling och liknande. För att de har helt enkelt valt att vi har en sån tråkig produkt, men vi måste också vara säkra på att visa vad vårt existensberättigande. Så vi måste få fler att tycka om oss. Och därför använder vi bra bilder, intressanta stories. Men där också den senaste delen är det här människor, ett Instagram-konto som är som en tidning. Men där bilden är det som bär sen en ganska lång text om en person. Där man berättar om vem, egentligen vem som är vanliga människor. Här kommer från ett liknande folk i New York. Där helt enkelt bilden är det som är. Och självklart där vi har Tumblr som många, vad är det? Men oerhört bildmässigt, mycket bilder där många unga använder det som har koll på vad är trendigt, vad är intressant. Och så köpte sig $1 miljard av Yahoo för ett tag sedan. Och sen rörlig bild, oerhört viktigt. Där man kan använda, det är självklart YouTube och långa saker, men där vi under året har fått våra väldigt korta filmer. Jag ser tre snabba exempel. Jag sitter också mycket i möten. Ett sätt att faktiskt ha kontroll över sina möten är att direkt när du pratar med personen ska åka in ett möte, föreslå datum och tid som du vill passa dig. Då får du en helt annan kontroll över din tid. Ett tips på 15 sekunder som jag kan ha nytta av, där de kan använda i alla sina kanaler. Eller ett annat tips som är på 6 sekunder, hur man gör sprinkles av Oreo. Det här är Wine som är 6 sekunder film.
Eller så kan vi göra lite... In your heart is pleasure, born to pleasure. Enkelt, snabba, och man får tänka till innehållet, men de kan användas på många sätt. Varför är det här så viktigt? Jo, därför Facebook kommer släppa videoannonser. Hur långt tror ni de kommer vara? 15 sekunder. Facebook äger Instagram, så de kommer köra videofilmer som är högst 15 sekunder på det nätverket. Och då blir det här intressant, att hur kan vi göra riktigt bra innehåll på 15 sekunder? Och då vet vi att känsla är väldigt, väldigt viktigt. Framförallt också inom business to business, det här är en otroligt intressant undersökning där man har kunnat visa business to business, där vi alltid har trott att det handlar bara om pris och fakta och fakta och jättetråkigt, och visar sig att det kanske är viktigare med känsla och emotion och relation i business to business än i business to consumer. Man håller på att forska mer på det, för det var en så konstig upplevelse för även forskarna att de nu testar det. Vi har flera nya som dyker upp. Men det är klart att känsla är det som vi måste bygga in för att komma åt. Och en av de mest känslosamma reklamer som finns just nu, som också hänger ihop med CSR, med Reason of Existence, med att skapa relevans för målgruppen och skapa interaktion även här. Hashtaggen because of mom, som helt enkelt gör att människor börjar berätta, och jag kommer ihåg min mamma, jag kommer ihåg tack mamma, att det här, man får uttrycka sig själv, det här blir en fortsatt pågående marknadsföring. I slutändan så är det i grunden, idag är varje företag ett medie. Det är ett faktum. Vi har massa medier.
vi behöver använda massa medier. Framförallt i nästa steg, varje användare vi har, varje kund, varje är också ett medie. Och för de använder sina egna medier på olika sätt. Hur kan vi på ett smart sätt bygga det tillsammans? Och då blir det viktigt att helt enkelt gå från enkanalstänkandet. Vad ska vi göra? Gå från multikanal att liksom ha olika sätt och inse att vi måste jobba med kanalerna så att de hänger ihop. Att vi får ett helhetsperspektiv på all marknad. Och där faller väldigt mycket av den reklam, den segmentering bort. Utan vi måste arbeta mycket mer med innehåll, mycket mer med native advertising, med storytelling. Och framför allt inse att vi kan inte klara oss utan köpta. Vi kan inte klara oss utan egna, utan vi måste, och vi kan inte klara oss utan egna försäljningar. Utan vi måste på olika sätt, i olika situationer, ställa in dem rätt. För att bygga engagemanget, för att det engagemanget som sen kommenterar. Men också få hjälp genom att skapa så intressanta saker att folk delar. Våra vänner är våra, de vi tror mest på. Och om min vän delar någonting, så kommer jag titta vidare på det här företagets produkt. Så tre saker som vi vet. Om vi börjar med någonstans att sprida och dela det där vi vill göra, så kommer vi till att vi måste då skapa och förvalta innehållet för att verkligen kunna sprida och dela på det. Och för att göra riktigt, riktigt bra innehåll, så måste vi faktiskt förutse vad våra målgrupper har behov av. Och utnyttja de möjligheter vi har att berätta att vi kan fylla det här behovet. Inte skrika ut, utan ge dem mer kunskap, ge dem förståelse i sig själva. Så de tre orden som jag kommer jobba under, där anticipate, aggregate och allocate. Att de här måste hänga ihop. Och det vi ser utvecklingen av, alltså social branding, där varumärket helt enkelt måste vara socialt på riktigt, en del av min sociala digitala form. Tack för mig. Frågor på den. Du nämnde inte Instagram så mycket. Och jag såg att det här med få bilden. Och Instagram var så här lite. Är det så lite? Ja, i världen. Mm. I Sverige är det mycket stort. Vad tror du händer där? Växer. Men Instagram är en del av Facebook. Mm. För Facebook äger Instagram. Men just Snapchat är intressant utifrån att det, man delar lika många bilder på Snapchat per dag som på Facebook. Du också? Ja, inte fullt lika många. Det intressanta, Snapchat sa nej till 3 miljarder dollar från Facebook och 4 miljarder dollar från Google. Utan de har en idé. Min dotter kommer på den här idén om att bilden försvinner efter 30 sekunder. Ja. Det är på green screen. Ja, men det kan man ju se att man har gjort. Ja. Snapchat finns massor med problem. Så kan man klippa till den green screenen så att den blir så ut som... Ja. Ja. Mm. Du, det är mycket tal om att Google Plus skulle kunna ta över. Ja, det är många som tror det. Du tror inte det? Nej. För sent. För sent, ja. Du tror mer på att LinkedIn kommer ta den seriösa delen. Mm. Google Plus har samma problem som faktiskt ändå Twitter har. Många tycker Twitter är bökigt. Jag då som har twittrat 153,000 tweets tycker inte det är så bökigt. Men många tycker det är en väldigt hög ingång i att twittra. Och Google Plus har samma problem. Google Plus är så tekniskt briljant att det tappar sin sociala känsla. Det är lite för mycket här.
Däremot i vissa grupper, jag brukar vara lite elak och säga, säljer man Android-tillbehör till Android-telefon, då ska man vara på bordet, för alla Android-användare och är väldigt kär i sina telefoner. Eller om man jobbar med tech mycket, alltså jagar utvecklare inom IT, jagar utvecklare inom, då är Google Plus väldigt, det är för många så att säga, de använder Google Plus. Men det är en ganska liten aktiv kärna. Sen att den är så stor beror ju på att de har kopplat sig. Så går jag in på YouTube eller jag är in på Google Plus. Går jag in på Google så är jag inne på Google Plus. Så på så sätt har de en väldigt, alltså det är svårt att få den statistiken att faktiskt stämma. Vad är liksom gyllene snittet innan det blir för splittrat och folk inte behärskar alla växande kanaler längre och att det blir mer splittrat? Det är redan jättesplittrat. Utan där handlar det om att förstå sin målgrupp och förstå när, där jag kommer med, jag menar Friskis och Svettis. Det kanske inte är någonting som är jätteintressant för mig när jag är på jobbet. Men däremot när jag så att säga, är hemma och liksom, och då blir ju Facebook intressant än LinkedIn. Samtidigt så är ni också en del i att kunskapsdelande livet. Ja, men hur kan jag bygga den kunskapen och finnas någonstans så att jag kan gå dit när jag behöver? Att förstå målgruppen och kanalen tillsammans, att mixa det. Var det ingen hashtag för den här träffen? Jo, UP for the win. Ja, så den först. Just det. Ja. Och då kommer man se det där man skriver på hemsidan. Mm. Tack så hemskt mycket! Tack så mycket! Thank you.